Jag vet inte vad jag ska göra för någonting. Men jag gör någon slags sminkning. Och tyvärr så är det ju inte, vad heter det? Tyvärr så har jag inga Halloween-grejer här. För... Jag måste nysa. Jag hittade den här. Det här är ju målarfärg. Men jag hittade i alla fall. Ja, det är inte klart om man säger så. Det är blå på linsen. Och så tar vi här. Alltså jag bara kör min egna. Typ. Stil. Det kommer ha åkt in i näsan också. Nu är man klar. Och jag hoppas ni tyckte om den här. Jag hoppas ni tyckte om den här videon. Även om den var. Jag vet inte vad det här ska föreställa egentligen. Men det är. Ja. Jag vet inte. Kommentera gärna vad ni tycker. Vad det här föreställer för någonting. Gilla, dela, prenumerera. Kommentera så hörs vi i nästa video och glöm inte ta hand om just det. Jag glömde bort att jag hade satt fast mina händer. Jag kommer få gå så här. Pranked. Nej, men ja, fast det är väldigt klibbigt och kletigt. Men, ja. Som jag sa, glöm inte att ta hand om varandra för det är så himla viktigt. Annars kommer man se ut så här. Ja. Jag fick i munnen. Ja, men annars kommer man se ut så här som jag gör nu.
om man inte är, om man inte tar hand om varandra. Nej, jag skojar bara. Jag kan inte ens prata för att det är så himla... Ja, som jag sa. Glöm inte att ta hand om varandra, så hörs vi i nästa video.